leta sig fram. Ja. Men det här att liksom, det är inte bara att man pluggar för att det är kul, utan det kan också vara en liksom, viss känsla av gemenskap liksom, i själva kursen, om du tror vad jag menar. Mm. Att, ja, definitivt. Sen har jag några tips kring studieteknik och hur man får mest nytta av föreläsningarna egentligen. Mm. Mitt tips, som jag verkligen vill understryka, är att om du är på en föreläsning och tycker att något är svårt, då är du inte den enda som tycker att det är svårt. I synnerhet om man pluggar här i Lund, det kan vara 300-350 registrerade på kursen. Många av dem i salen samtidigt. Och om du då tar på dig att ställa en fråga kring det som verkar svårt, så kommer föreläsaren att bli jätteglad. Men det finns också 100 andra studenter som blir jätteglada för att de undrar om precis samma sak. Mm. Det där tycker jag är svårt. Eller hur? Ja, för jag känner att jag tänker alltid när jag inte förstår så här, ja, men det är bara för att jag inte har pluggat förra gången. Eller för att jag inte lyssnade förra gången. Men så är det inte, Johanna. Nej, men jag tror att det är... Ja. Och det är därför jag understryker det. För att är det något som jag skulle vilja att studenter gjorde mer av, dels för deras egen skull, men också för allas skull, är att ställa fler frågor. Och det kan vara att fråga om något man inte förstår. Det kan vara att be föreläsaren ge ett konkret exempel. Det finns en del matematiska modeller, men vi klarar av, eller ska klara av, att ge ett konkret exempel från en faktisk ekonomisk verksamhet som studenterna kan relatera till. Det kan vara om man misstänker att föreläsaren har gjort ett litet fel på tavlan. Då blir han eller hon alltid glad om du ställer frågan direkt, när det lätt kan rättas till. Och det är ganska lätt att råka göra fel, och då vill du att en student ställer frågan direkt. Det är ganska vanligt att studenter kommer ner i rasten och ställer en massa frågor som jag då jättegärna besvarar. Men jag hade ännu hellre sett att man vågar ställa frågan under föreläsningens gång, för det är inte bara frågeställaren som undrar om det där. Nästan alla skulle behöva höra just den frågan. Man tillhandahåller en kollektiv nyttighet. Man gör något bra, inte bara för sig själv, utan för alla. En positiv externalitet. En positiv externalitet av frågeställaren, exakt. Ja. Sen finns det en fördel ytterligare för den som ställer frågan. Nämligen att det är mycket lättare att få kompisar och studiekamrater om man har vågat ställa en fråga. Ja. Eftersom det kommer folk fram till den som ställde frågan i rasten och är tacksam eller börjar fråga om samma sak och diskutera just det där. Tips. Så det är igen, det finns bara en uppsida, och jag tror att folk underskattar hur bra det är. Ja. Det andra jag har funderat mycket på är studieteknik när det gäller att ta anteckningar. Har ni några tankar där? Vad var er strategi? Alltså jag gjorde så att jag gjorde i ett dokument på datorn, av den egentligen enkla anledningen till att man kan söka i dokumentet. Och det tyckte jag var hjälpsamt. Men sen efter föreläsningen så skrev jag om det på papper. Eller i alla fall den gången som jag lyckades liksom, var det jag gjorde att jag skrev om för då gjorde jag istället så att jag såg YouTube. Och det fanns ju vissa på Canvas också som har inspelade föreläsningar. Och sen antecknade jag det på papper och tog bara med det jag inte förstod. Och när man väl ska börja förklara för sig på papper en andra gång, det tyckte jag var nästan det bästa studietipset av allt. Mm. För att då behöver man vända på saker och bara säga, aha, vad i det här är jag inte fattar. Mm. Så att göra om på det sättet, det tyckte jag nästan var det allra bästa. Mm. Jag hade lite likartad. Mm. Jag är lite gammaldags av mig, jag brukar skriva papper och penna. Mm. Men jag brukar först inte skriva allting som sägs, utan det är oftast liksom kanske nyckelord eller liksom saker som jag tycker är intressant. Men det som jag känner liksom funkar bäst, det är att efter att jag haft föreläsningen faktiskt renskriva mina anteckningar. För vissa saker kan vara att man skriver en anteckning som man inte riktigt förstår, och sen så kommer det senare. Ja, exakt. Men i och med att föreläsningen går framåt, det är inte jätteåt att man går bak i sina anteckningar, men det kan man göra efter föreläsningen. Mm. Och jag tycker också att ha det som liksom strategi att renskriva, det blir också ett lätt första steg till att börja plugga. Om man säger till sig själv, det enda jag behöver göra idag är att skriva rent mina anteckningar. Men då är det lätt att bara säga, nu är jag klar med det. Då kan jag lika gärna också göra den här saken. Ni gör på lite olika sätt, men en sak ni gör tror jag är helt central. Nämligen det här att gå tillbaka till föreläsningarna och skriva om eller skriva rent. Då gör man sig själv en tjänst eftersom man tvingar sig att repetera.
Och det är nyckeln till det hela. Ja. Jag skulle säga att det finns två fel som jag tror ganska många studenter gör. Den ena är gruppen av studenter som går på föreläsningen, lyssnar och tycker att men det här verkar ju ganska lätt. För att de är smarta, de har förkunskaper. Eller så har de turen att ha en föreläsare som får det att verka lätt. Och det kan vara lätt att hänga med när en erfaren föreläsare löser ett tal på tavlan. Men det är en helt annan sak att sedan få en fråga och ett vitt A4-ark där man själv ska göra det. Och det är en fälla som många faller i, att man inte gör det där förrän ganska sent på kursen. Så även om man tycker att det verkar lätt att hänga med på föreläsningarna, se till att du faktiskt klarar att göra det själv också. Om man säger så, bara det, om man inte kan sammanfatta någonting med egna ord. Alltså om man har antingen att man lärt sig liksom exakt det som står begreppsbeskrivningen, men också där liksom att om man... Precis. För det kan vara bra kunskapstest. Egna ord är nyckeln till förståelse och för övrigt också nyckeln till att testa förståelse om man vill sätta sig in i hur föreläsare tänker när de gör tentan. Och det kan man ju koppla upp med det här med att ha en grupp man pluggar med. Ja, ja, men precis. För det blir ju lätt då om man behöver förklara för någon annan. Liksom. Yes. Det andra felet är väl egentligen motsatsen. Då går man till föreläsningen med en laptop och har målet, nu karikerar jag lite, men ibland verkar målet vara att skriva ner allt som föreläsaren säger. Det är ett litet tyst smattrande och man kan få frågor av typen, vad sa du efter det här ordet? Och då är jag rädd att för mycket fokus läggs på att transkribera föreläsningen. Dels är det många som hävdar att man faktiskt lär sig mer om man antecknar för hand, snarare än att skriva ner. Men dels så tror jag att man ska njuta av föreläsningen och lyssna mer än vad man skriver. Så att ha med ett kollegieblock som du har sett och skriva ner det som är intressant eller svårt eller särskilt viktigt är bra. Men inte att försöka skriva ner allt som föreläsaren säger. Så det är bio snarare än domstol liksom? Det är bio snarare än stenografi vid en domstol, absolut. Men sen rekommenderar jag att man tar sitt kollegieblock och lägger det bredvid datorn när man kommer hem. Idealiskt sett efter varje föreläsning och då renskriver i ett Word-dokument. Och kan man inte göra det efter varje föreläsning så kanske en gång i veckan. Därför att man då skapar sig ett dokument som är perfekt att ta fram när tentan närmar sig. Exakt. Men också tvingar sig själv att repetera. Ja. Och undviker att man sitter på föreläsningen och fokuserar på att skriva ner. Då ska du tänka och ställa frågor såklart. Det är min motsatta, egentligen. Ja, fast du körde dator på föreläsning och sen renskrev det i kollegieblock. Det tror jag också funkar. Även om det finns de som hävdar att det är bättre att anteckna för hand första gången och sedan renskriva i en ordbehandlare. En sak som jag tänkt på också är att man faktiskt skriver det man inte förstår. För att, men vissa saker, man kan ju ha en föreläsning och se något som kommer upp som man inte förstår. Men sen, 10 minuter senare så har man gått vidare. Och det är inte alltid givet att man faktiskt kanske följer upp det. Så att allting som man skriver, man behöver faktiskt inte förstå allting. Alltså det som man faktiskt antecknar. Utan det är kanske till och med bättre att faktiskt bara göra en kort. Och sen när man renskriver liksom, men då vet man exakt, okej, det här ska jag följa upp. Liksom, det här är... Och vara öppen med sig själv om det. Ja, men för precis, det kände jag var mitt problem, att jag var så här, det kommer. Och så tänkte jag så om allt här, det kommer, jag lär mig det på vägen. Men om man inte tar tag i det så lär man det sig inte. Liksom. Och då finns det jättemånga sätt, och det här är egentligen mitt tredje tips. När du sedan renskriver, du har fokuserat på det som var svårt, som du kanske inte förstod, då finns det ganska många sätt att kolla upp det. Är läroboken dålig så är det ju så att mikroekonomi är ett sådant ämne som innehåller nästan samma sak var än du läser det. Inte i Sverige, inte i Europa, utan i hela världen. Vilket innebär att det finns säkert 100 böcker som lär ut ungefär samma sak. Det finns massor av filmer på YouTube. Jag har gjort en del, men tycker ni att de är outhärdliga så finns det väldigt mycket annat som lär ut samma moment. Vilket gör att man kan söka information och förklaringar ganska brett om man tycker att något är svårt. Och så hittar man någon som förklarar på ett sätt som är bra för just mig. Så gjorde jag för omtentan, när det inte fanns föreläsningar att gå på. För då började jag med att kolla på dina för att få en inblick. Och sen så bara, aha, det här förstod jag inte. Och då så kollade jag ofta på en liksom amerikansk video om samma ämne. Som var lite längre. Okej, så kunde man läsa lite. Alltså att man kör lite mer systematiskt. Ja. Jag har faktiskt en grej som jag kom på nyss kopplat till
vad man gör under kursen, som jag önskar att jag hade vetat nu i efterhand, det är att lära mig begreppen, alltså nöta in dem. Och det är inte det att man ska lära sig dem för att inte förstå det, utan efter ett tag, om man bara mängdövar, och det kan vara att man har flashcards, eller liksom, det finns olika tekniker, men kontenten att man faktiskt lär sig begreppen. För att när man väl har begreppen, alltså koll på det, då kan man också följa kursen mycket lättare. Mm. Jag skrev upp alla begrepp som kom upp i ett annat dokument. Mm. Och så skrev jag vad de betydde med egna ord och liksom notationen. Och sen kunde man söka där. Och samma sak gäller egentligen med formlerna. För det tyckte jag typ var det svåraste, att veta hur formen är. Och det är flera formler. Och att man då bara gång på gång på gång skriver ner det, gör att till slut så har man liksom ett muskelminne. Och man kan till och med ha en minnesregel. Ibland hade jag det. Det tror jag verkligen inte man ska underskatta. För att om man kan formen eller begreppet, så är det en lång bit på vägen om man är osäker. Och att man, jag men, man kanske ska skapa en egen formelsamling. Liksom. Mm. Att man faktiskt skriver ner allting. Och om man nu bildar en studiegrupp, så är det väldigt lämpligt att man då fördelar kanske. Okay, men ni kan, det är liksom bara en praktisk åtgärd man kan göra kring det. Men det här att man faktiskt gör en samling med begreppen, formler, kanske kapitelsammanfattning, lite det här med anteckningsrenskrivning. De flesta kursböckerna brukar ha någon typ av ordsamling i slutet av boken eller slutet av varje kapitel. Mm. Och kan man de orden? Jag menar, det är inte slumpvisa ord, utan det här är nyckelorden. Det är nyckelord. Ja, precis. Och, boken som används på vår kurs i Lund har just det. Ja, men precis. Och det är ju viktiga begrepp. Ja. Som när du förstår dem och kan använda dem i ditt dagliga tal, gör det mycket lättare att begripa hela mikroekonomin. Det är jättebra tips.